det är Johanna. Hej Johanna, det här är Vakna med Energy, radioprogrammet som ringer. Ola Lustig i studion här. Och här har vi Ellen Bergström. Och Daniel Paris. Hej! Hej. Vet du vad? Vi har ett viktigt meddelande till dig från din kille. Okay. Lyssna noga på det här. Häng kvar i luren. Ja. Woo! Boom! Rap attack! Hans smaklökar de brinner när du kryddar utan synder. Och när du spajsat upp hans räkar får han svårt att faktiskt käka. Missförstå och säg, du är en helt fantastisk tjej som ställer upp och lagar mat. Men grillkrydda tillhör snabbmat. Till att snabbmat, det är snabbmat. Det är snabbmat. Du måste släppa taget om din lilla krydda. Du borde låta den lätta och flyga som en mygga. Som en mygga. Du måste tänka på maten som du kryddar, för du förstör den. Ja, du hör det. Du förgör den. Du förgör den. Johanna? Ja. Sluta krydda. Känner du själv att du har överdoserat grillkrydda? Alltså, jag älskar ju grillkrydda. Ja. Jo, vi har hört det. Men jag tycker inte att det är något fel. Jo, lyssna på oss nu. Det räcker nu. Sluta. Sluta duscha i grillkrydda. Sluta förgöra maten. Lovar du att ta det lite lugnt i alla fall? Jag kan försöka. Ah, okej, okay. Puss och kram. Tack för att du var med i Vakna med Energy. Tack så mycket. Kram. Och du som har en kompis som förtjänar en rap attack, gå in på energy.se och anmäl. Och en stor applåd för LNB. Boom. 5+. Woo!